Hej och välkommen till en ny video här på kanalen. Jag är några dagar sen med augusti, men det är på grund av att jag har varit väldigt, väldigt sjuk med mycket hosta och rösten har svikit mig. Ni kanske hör fortfarande att jag har en förkylning. Så jag ska försöka att inte hosta mig igenom här videon, men nu kunde jag inte vänta längre med att ladda upp den på YouTube. För augusti månad så har jag valt tema citroner. Och det här är någonting jag har velat göra ända sedan innan jag ens började med YouTube. Så jag har varit besatt av det här citronmönstret som man ofta kan se på klänningar och olika klädesplagg. Och jag har så gärna velat rita det. Så jag tänkte det är perfekt nu passa på innan sommarmånaden är över. Och det är ju supervanligt i Bullet Journal-communityn att rita citroner och limes, speciellt under sommaren. Så jag är absolut inte den första. Men jag behövde få ur de här citronerna ur mitt huvud, ur mitt system. Och nu känns det mycket bättre när jag har fått rita det. Jag känner mig lugn. Och jag är nöjd också över resultatet. Så jag ritar hela försättsbladet med citroner och blad och på sina kvistar. Däremot inga blommor, men jag tycker det har varit väldigt bra ändå. Och jag började rita det här när det var tidig kväll, eller kväll kan man säga. Så att ni ser ljuset blir lite mörkare och lite mörkare. För jag använde ingen studiolampa här, jag använde bara det ljuset som kom in från fönstret. Så här strax kommer ni se hur det blir jätteljust igen och då är det nästa dag helt enkelt. Så att ni får ha överseende med det. Och ja, det kommer nog nu, så tjuff, nu är det nästa dag. Och jag faktiskt tog bort lite film här för att alltså jag satt så länge och ritade den här sidan. Och då var det egentligen inte för att det var så komplicerat, men jag satt och duttade så mycket. Så att satt med lite grönt och lite brunt och så fyllde jag i lite mer grönt på ett annat vis. Och ja, jag vet inte, jag fick citronfeeling helt enkelt. Och så, precis, och så ritade jag till lite extra blad, att här ser lite tomt ut. Så att det tog sin lilla tid, så att jag var tvungen att ta bort lite material. Trots att jag snabbspolar videon, för att jag tror jag, av den här knappt 16 minuters filmen, så var 4,5 minut det här försättsbladet, var helt bananas. Och sen när citronen är klara så ser ni att jag har gjort en cirkel i mitten. Där jag kommer skriva augusti. Och sen så gjorde jag även en yttre cirkel. Jag vet inte var jag fick det ifrån. Men jag tänkte att det vore ju fint. Ser ut som den ligger liksom ovanpå motivet. Så skriver jag august. Ja, och så duttar lite mer grönt. Så, för då fick jag ännu mera feeling. Och om ni hör mig klunka någonting här så är det för att jag dricker vatten samtidigt. För att parera lite hosta. Ni kan ju skriva i kommentarerna om ni är som mig som håller på och duttar så här mycket. Jag menar, kom igen Åsa, det är ju bara... Det är bra som det är nu. Och det kan jag berätta också att under månaden när jag fyller i då sen, använder min månad med habit trackers och alltihopa, så är det ofta jag liksom sitter och ritar till saker eller ändrar färg på saker. Så att jag skulle inte bli förvånad om jag går tillbaka och ritar fler blad eller börjar rita dit blommor och sen när jag gör då flip-through så ser det lite annorlunda ut, men ja. Så, nu var jag tydligen nöjd. Så, och nästa uppslag är då månadsöversikten. Och det här är då den enda ytan för planering som jag har gjort hittills i min bullet journal. Jag har inte haft någon separata veckor, ska man säga, vyer eller dagar. För att, som sagt, jag är mammaledig. På sin höjd träffar jag någon och går på någon picknick eller går och badar. Mitt liv är inte så hektiskt så att jag behöver så mycket yta. Så att det duger gott och väl att skriva in i de här rutorna. Dag för dag om det är någonting jag vill komma ihåg. Eller vill komma ihåg att jag har gjort.
Och sen så för att hålla citrontemat så använder jag gult. Och så skriver jag måndag till söndag. Och så fyller jag i datumen. Och så skriver jag i augusti där. Jag kommer prata om det här lite senare, eller kort, att jag måste öva på min skrivstil, vad ska man säga. Min förmåga att skriva fint. För det är någonting jag inte övar på och det vill jag bli bättre på. Och sen runt då den här kalendervin så gör jag hela citroner, halva citroner och citronklyftor. Och när jag föll i det här så tänkte jag inte göra någon outline, alltså med någon annan penna. Men nu på videon ser det ganska gult ut, men när jag satt där så vart det så, det syntes knappt. Så att jag fyllde i med en svart penna och i slutändan så vart det bra. Men egentligen så hade jag tänkt att jag inte skulle ha fyllt i alls för att hålla det så här otroligt ljust och gult. Jag önskar faktiskt kanske att jag hade haft en ljusgrå penna så hade det liksom konturerna blivit lite ljusare. Men som tur i oturen så börjar den svarta pennan med den tunna udden faktiskt ta slut lite. Så jag vet inte om det syns, men det blir lite dassig svart. Så det vart ju bra ändå. Och jag tänkte här när jag ritar de här citronerna att ni kommer se längre fram. Jag har en hel del citroner att rita. Jag tänkte, gud, jag kommer dö citrondöden. Rita alla de här halvklyftorna och gud vet vad. Men jag höll ut. Och det var så kul att se hela temat liksom fullföljas. Jag fick gå loss med den här gula pennan. Och det är någonting jag verkligen vill göra mer, alltså verkligen ha så här temafärg så att man känner att gud, man bläddrar igenom, här är bara helt gult. Så ja, nästa uppslag här nu, för då var ju månadssidan klar, det är mood tracker. Och den här har jag haft ärligt talat problem med att fylla i, för då är det så här: har jag varit ledsen, har jag varit glad, stressad, trött, alltså en dag, man går ju inte, och jag vet inte, i alla fall inte jag har inte ett humör en hel dag, och så det är svårt. Så att det jag bestämde mig för nu är att bara antingen är det en bra dag eller en dålig dag. Liksom majoriteten. Så jag gör bara två val. Och så får vi testa hur det kommer gå. Så att jag gör här nu som ni ser typ två glas eller två rör. Där jag kommer döpa, ni kommer se sen. En heter sweet och en heter sour. Så har dagen varit sweet eller liksom humöret varit sweet eller har det varit sour. Och så får jag fylla i en linje, jag kommer fylla i med gult. Som att det fylls på med vätska. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Och i bakgrunden så gör jag ungefär samma tema som på försättsbladet med de här citronerna och bladen och sådär. Och jag hoppas att den här funkar bättre. Jag vet inte, om man är en riktig känslomänniska så kanske man är såhär, gud, idag har jag varit så glad, och man kanske är mer antingen eller. Jag vet inte, jag verkar mer vara bara nöjd typ. jag vet inte, jag orkar inte analysera det mer. Men jag hoppas i alla fall den här passar mig bättre. Precis, det ser nästan ut som provrör om jag ska vara helt ärlig. Och så gör jag små streck så att jag vet hur mycket jag ska fylla i för varje dag. Så jag fyller i de här små citronerna. Och där vet jag inte om ni såg, jag gjorde ett misstag där med den vänstra citronklyftan som hänger där.
Jag liksom ritade röret ovanpå. Men det försvann ganska bra nu när jag ritade in klyftorna och markerade dem med svart. Där ser ni, sweet and sour. Så får vi hoppas att majoriteten av dagarna i augusti blir sweet. Sen habby tracker. Här gick jag bananas med citroner. Så det som händer på den här sidan måste jag förklara mig nu. Det där är förklaringen. Så att jag ska fylla i en klyfta. Ni ser G-I-F-W-M. Det står för gym, yoga, floss som betyder tandtråd. Drink water, drinking water. Och M för meditation. Det ser ungefär ut som de här TP-spelbrickorna. Men då är tanken att alla de här cirklarna är en dag. Jag har inte markerat dem så att jag kan fylla i vilken dag som helst. Ursäkta. Så har jag då gjort både yoga och tandtråd och druckit massa vatten och alltihopa. Då blir en hel citron helt gul. Men gör jag ingenting så lämnar jag en tom. Och går jag bara till gymmet så fyller jag bara i den specifika vänstra trekanten gul. Så att jag har försökt att göra alla trekanter i citronerna på samma position kan man säga. Så, då var den klar. Så jag fyller bara i det svart så får jag fylla i gult sen. Nästa uppslag är Sleep Tracker. Och den här har ju varit intressant för mig att se hur jag sover nu med en bebis i hushållet. Det är otroligt lite. Och man vaknar upp ofta och ibland mer sällan. Men det jag märkt också är att även fast vår dotter sover nästan en hel natt så vaknar jag upp per automatik. Och jag börjar jobba i september. Och jag måste nog lära mig sova igen. Ärligt talat, nu har jag hållit på så här ett år och tagit i princip alla nätter med vårt barn. Så att sömnen har blivit ganska störd. Så att här kommer jag då fylla i hur jag sover. Mellan 8 på morgonen och 8 på kvällen och 7 på kvällen. Och sen ser ni summa och i. Så alltså summa hur många timmar vart det. Och i står för interruptions. Alltså hur många gånger vaknade jag upp. Så ska jag fylla i en siffra. Och på andra sidan gör jag min YouTube-tracker. Jag har 2 kanaler. Du tittar just nu på en video på min svenska kanal. Och sen så lägger jag upp samma material då, men där jag pratar engelska. Så då, nu är jag ju också relativt nystartad. Så att då följer jag hur många views jag har, hur många subscribers. Och hur mycket det växer. För då kan jag också se vilka videos som är mer populära och vilka videos jag planerar att lägga upp. Och på de här 2 sidorna så gör jag faktiskt inga citroner alls. Det känns lite mer så här faktabaserat. Jag funderade på om jag bara skulle göra bakgrunden gul. Men det skulle jag tänkt på innan jag fyllde i med svart. För att måla över med gult här nu efteråt. Till exempel över Sleep Tracker. Då kommer det svarta bara smetas ut. Så det fick vara så. Så E för engelska och S för svenska. Och sen kommer då min sista uppslag. Och ja, den här är till för idéer. Så att jag gör ett citronträd. Och på den här sidan kan jag skriva ner tankar. Idéer för videos. Teman jag vill rita. Har ni några idéer på någonting ni vill se? Eller har gjort själva och ni vill att jag också ska göra det? Skriv gärna det nere i kommentarerna. Och på andra sidan här så vill jag skriva den här quoten. And all that I can see is just another lemon tree. Vilket är en sångtext. Men ta nu här nu och titta på resultatet. Titta här nu. Vad ser det ut som? Alltså det är, jag tänkte bara, men herregud, det ser ut som. Det är ju inte bra alls. Vad är det som har hänt? Så att, jag måste ju riva bort. Gör det bort sidan. Och den här sidan kommer då vara en anledning till varför jag måste öva på min skrivstil. Så, låt oss nu gå igenom augusti månad. Försättsbladet med citronerna. Jag gillar jättemycket.
Och så kommer månadsuppslaget. Bara gult. I love it. Känns superfräscht. Sen mood tracken. Sweet and sour. Or sour. Och så habit tracker. Förhoppningsvis blir den också helt gul. Sleep tracker och YouTube tracker. Eller trackers. Och sen var det ju då bara ett lemon tree. Men där ska jag skriva idéer. Så det var allt för den här videon. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Jag hoppas att ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera och lämna jättegärna en kommentar. Så hoppas jag att vi ses i nästa video igen. Ha det så bra så ses vi. Hej då!